rinnande, fallande, stillastående, i organismer och i det vi äter. Vatten har en betydelse i många processer som sker på denna jord. Och vi människor har länge använt oss av dess egenskaper, exempelvis till odling. Vi befinner oss i Sörmland, närmare bestämt i Ytterjärna. Det här är Nibblegård. På gården odlas det. Något som är viktigt när man odlar är just vatten. Olika gårdar löser bevattning på olika sätt. Och på just den här gården utvecklas nu ett bevattningssystem med dagvattendammar. Så snart man skapar en damm, uppehåller vattnet, då blir den utsatt för solljus och ofta näringsämne på något sätt. Det bryter ner organiska materier i den, så kommer det in organiska. Och belastar man den, då måste man få till en biologisk aktivitet med bakterier, växtrötter och dammar i olika steg. För det går inte att ha en och samma damm. För då blir det samma kemiska värde som aldrig utvecklas. Utan det måste vara steg, precis som vi består av olika organ. I vissa steg behövs det syresättning för att stödja de aerobiska bakterierna. Andra steg kanske behöver ingen syre, snarare anaerobiska, syrefritt miljö för att få till en nedbrytning och omvandling av proteiner och kväve, så att kväve som kom in i systemet som ett biologiskt protein kan börja spjälkas upp och gå upp i atmosfären som kvävgas. Och en del ut som vatten eller blir näringsämne till nya växter. Och de här levande systemen är ganska svårt att hitta en balans. Det finns det teoretiska, men man måste se till varje plats. Cirkulation av vatten är ju är liksom en nödvändighet för att hålla det friskt. Och syresätta vattnet också. Vi har speciella vattentrappor som ESA har ju en estetisk aspekt också, men de är också gjorda för att syresätta, och syresättningen behövs ju ner i vatten. Cirkulation och syresättningen är ju till för biobäddar, till växternas rötter och sådär. För att annars som stillastående vatten, att samla upp ett stillastående vatten, är att till slut så står det och ruttnar. Dagvatten är ju ett nytt problem. Även om det har regnat sen urminnes tider, så är det ju det här med klimatförändringarna då som har gjort det här aktuellt nu. Just framförallt för städerna. Enligt forskare kommer vi se en ökad mängd nederbörd i Sverige. Precis som Torbjörn säger är det ett problem för platser där vattnet inte kan sippra igenom marken. Städerna detta gäller får då risk att utsättas för översvämningar. Samtidigt ser forskarna att regnperioderna kommer följas av torka och vattenbrist. Dessa klimatförändringar kräver att vi tar hand om och tar tillvara på nederbörden. Inte bara i städer, utan också på landet. Vi behöver ha en gränsöverskridande förståelse för vatten. För vatten finns i alla ämnen, alla ämnesområden. Det är inte bara kemi, det är inte bara fysik, det är inte bara i geologi eller landskaps. Det är inte bara i oss. Men alla dessa bitar tillsammans börjar skapa en förståelse för dynamiken i det levande. Och nu förstår man att vi behöver återskapa våtmarker för att fånga upp regnvattnet överallt, så att man inte dränerar bort för mycket, utan vi fyller på grundvattnet. Grundvattnet används i dagens samhälle till många olika ändamål.
Det tillsammans med de kommande nederbördsperioderna och de många kala och hårda ytorna menar Nigel gör att Sverige behöver kontrollera att städernas dagvattenhantering kan tåla dessa klimatförändringar. Den dammen Torbjörn visar planeras in i ett system av ytterligare en dagvattendamm. De två dammarna kommer tillsammans ge vatten till gårdens åkrar och växthus. Vi bedriver grönsaksodling här på platsen och till det så behöver vi beliva det med vatten hela tiden. Och där har vi ju tätt samarbete med de vattenansvariga på platsen vid Birbela. Där håller vi på att ta reda på vattenbehov som kan tänkas behövas runt platsen och exakt vart vi behöver vatten och vart vi kan fånga vatten och hur vi kan hela tiden beliva vattnet. En av grejerna jag då som odlare gör är ju försöker hålla bra jordstrukturer som är det i sin tur hjälper oss ha friska vattennivåer i jordarna. Det gör vi genom att jobba med ett jordbruk som ska främja koluppbyggnaden i jorden. Så att ju mer kol vi har i jorden desto mer vatten kan vi binda i jordarna. Men vi vill ju inte ha för mycket vatten i jordarna för då får vi vattensjuka marker. Som jordbrukare så jobbar vi också med som förvaltare av naturen. Så att vi vill ju också hela tiden främja naturen i det vi håller på med. Så att insekter och vilda fåglar och djur ska ha det bra här på den här platsen också. Det är viktigt att vatten mår bra. För om vattnet mår bra hjälper det också resten av naturen att må bra. Fåglarna, insekterna, blommorna och såklart räknas också vi människor in. Vi tackar Torbjörn, Nigel och Ossian för denna gång och hälsar ut i världen att vatten, ja, det bör vi ta vara på.